Äntligen färdigt. Anton! Åh, smutsigt. Jag som just har städat. Vanliga städredskap gör sällan riktigt rent. Därför presenterar vi Vileda Active Mop. Moppens aktiva fibrer tränger ner på djupet och lyfter bort smuts och dammpartiklar på alla typer av golv. Till och med utan rengöringsmedel. Det kallar jag rent. Vileda Active Mop. Rent på djupet, snabbt och effektivt. Prova även Vileda Dry Mop. Torrmoppen som blir statisk och drar till sig allt damm.